Para el 500,000 de turistas, la isla representa sol, descanso, mar en calma, playa. La gente está nadando. Tjena gänget! Det är det vanliga som vi brukar se. Sol, playa, turister, palma, lite arkitektur. Vi går ut och käkar, spenderar pengar på drinkar, blir fylla på Magaluf och det är Arenal och det ena med det andra. Men vad jag vill göra är att ta med er bakom kulissen här på Palma och i Mallorca med de äkta localsarna som bor här. Det är våra grejer helt enkelt. För att ha koll på grejer som händer här på Mallorca så måste du alltså se detta på insidan. Och det är det jag tror som vi kommer ha ett extra värde vid här med det här programmet. Så att nu kör vi! Nu har vi kommit fram här till Campiga Fort och vi är på väg till La Santa. Idag är det helt grunt vatten, helt turkosa. Och det är ett nytt trendigt ställe så att vi ska gå in och snacka med dem här inne. Det är hon som har hand om stället. Nu var vi två från början, nu är vi lite mer så vi ser om vi hittar ett annat bord. Jag rekommenderar det här stället till alla. Vilken massa preparat? Mira qué bonito. Ya que me trae quien ponga de top, es cool. No me esperé mayo, senté solo más after full. Una. Han använder recycled plast och vi har precis fått reda på att det är gammal skit som alla båtar och sånt slänger i vårt vackra hav här. Så gör inte det, släng ingen skit i havet för då blir det... Nu är vi här i en liten gränd, det är en ljusinstallation här. Så man går på den här mattan här så ska det tydligen tändas. Vi ska se om det funkar. Två, tre stycken sådana skulpturer som är mellan 6 och 11 meter. Sen finns det även två här i infarten av campus. Jag tycker att det här var en av de häftigaste grejerna att se på kväll. Extremt vackert och Michaela var väldigt trevlig här och visade sig runt hennes hem och hennes konst. Det var genialt. Du! Vad länge sedan jag tränade. Jag är egentligen crossfit, men jag har tränat 5 månader så jag är fucked up nu. Anyway. Det vi kommer göra med det här programmet är att vi kommer ta fram ämnen som just sport, kreativitet, gastronomi, business, kultur och den kreativa communityn. Vi kommer visa everyday, originella liv och schyssta stories här från Mallorca. Okej, grabbar, ciao! Nu vet jag, de har en Burger King på Plaza Mayor också. Fan vad nice, då kan vi äta hamburgare och Burger Kings precis samma som i Sverige. Fan vad nice. Hasha, Mallorca!